Tagit med lite bullar. Men gud vad gulligt. Varsågod. Tack. Och hur är de från konditoriet på hörnan? Ja. De är sjukt goda. Mm. Tack, men nej tack. Jag är inte så mycket för sötsaker faktiskt. Så att... är det kardemumma eller? Ja, men nu vill vi höra om den nya organisationsplanen. Ja, precis, precis. Så den gamla organisationsplanen, den byggde ju på 4 enheter. Visst, är de lite större än vanliga bullar, eller? Jag tror bara att det är helt vanliga bullar. Ja. Men det är någon slags fyllning i, eller? Det är vanilj eller sylt, eller? Du pratar om den gamla organisationsplanen. Just det. Den bygger ju på 4... Förlåt. Alltså att... Jag gör så här. Jag ställer dem här borta. Eftersom ändå ingen verkar ta. Och var var vi någonstans? 4 avdelningar som rapporterade till huvudkontoret. Ja. Vi får göra så här, tror jag. Då ställer jag dem där under. Ja, precis då.